Då är det likadant när jag liksom började med kaffe, så blev jag invald i juryn i Cup of Excellence och var med och döma årets plantage i olika länder. Och det hjälpte ju mig liksom att få de här aha-upplevelserna och ett glosförråd och kartotek och beskriva var de här olika smakerna kommer ifrån och vad det är som gör att kaffe smakar på ett visst sätt. Så det var ju oerhört lärorikt på det sättet, att ut och resa mycket i början liksom. Hej och välkomna till Kaffe Sverige och Kaffe med Fredrik. Idag så ska vi prata kaffe med Filip Åkerblom som driver Lilla Kafferosteriet i Malmö. Välkommen till Kaffe Sverige, Filip. Tack Fredrik, så kul att få vara med i det här programmet. Riktigt imponerande program du har startat. Alltså, det är en ära att få vara med. Tack så jättemycket. Jag såg att vi hade kanske ett litet hål där i vårt kära Kaffe Sverige med det här. Men jag vet ju att du sitter och dricker kaffe, för du sprang precis på väg och fyllde på koppen. Så vad är det för någonting du har i koppen? Just nu så sitter jag och dricker ett fantastiskt kaffe vi har fått in från processstationen Kälba i södra Etiopien i området Jirgachef, som är några timmar söder om Addis Abeba. En väldigt välbalanserad Jirgachef som, jag tycker det är gott när man kan klunka dessa etiopiska bönor. Det finns också väldigt syrliga som man kan sippa som är goda. Men när de blir så här klunkvänliga så är det fantastiskt gott. Ja, etiopiska kaffen är ju helt fantastiska ofta. Själv så dricker jag ett kaffe från Standout Coffee. Det är ett kaffe som är en anaerobisk fermenterad tvättad geisha från en producent som heter Moses Herrera i Honduras. Så, och det är Standout Coffee som rostar det. Honduras-kaffen är ändå rätt intressanta kaffen. Det var länge sedan jag smakade nu. Jag var där 2006 och dömde Cup of Excellence i Honduras. Och då var det Pacamara som var det heta i Honduras. Ja, det går ju runt där lite i cyklar vad som är hett på marknaden. Exakt. Jag tänker vi börjar lite från början. Vem är Filip Åkerblom? Filip Åkerblom är en påg från Skåne, fast som pratar lite uppländska, för hans föräldrar är från Stockholm. Men gammal naturvetare som fick för sig att han skulle jobba med media i Stockholm. Vet jag inte varför han gjorde, men jag pluggade medieproduktion och började jobba med reklam och internetproduktion och sånt typ i Stockholm i 6 år. Och sen så flydde jag hem till Malmö, men på vägen dit så åkte jag förbi Australien en sväng och fastnade på Victoria Market i Melbourne där de stod och rostade kaffe inne på ett café. Där min nyfikenhet väcktes bara, varför har jag inte sett det här i Sverige? Jag vet att vi dricker mycket kaffe, men jag har aldrig sett någon stå och rosta på ett café. Så där började hela storyn från mitt kaffeintresse. Och är det så enkelt att det var det som startade ditt intresse som gjorde att du ville jobba med kaffe också, eller kom det senare? Ja, men jag tror det kom senare när jag först var det den här nyfikenheten på att det inte fanns någon kunskap om det. Alla på den tiden ville importera kaffe från Italien och trodde att Italien, där har man fint kaffe. Men det var mest sättet man brygger på eller dricker kaffe på som de tyckte var fint. Espresso, cappuccino och sånt. Så den här okunskapen fick mig, när jag insåg vad kaffe är för någonting. Det var ju den som fick mig att få så brinnande intresse av att utveckla vårt kaffedrickande i Sverige. Sen så har jag förstått att du började med att importera kafferostar. Ja, precis. Det stämmer bra. Jag fotograferade och filmade från Melbourne när de stod och rostade kaffe där på en provatrost. Så jag pluggade på den tiden affärsekonomi för att komplettera lite kunskaper. Och när jag pluggade på skolan så slog jag och min far våra kloka huvuden ihop och ringde ner till fabriken i Tyskland och frågade om vi fick lov att sälja deras kafferostar i Skandinavien. Eftersom det inte fanns några.
Så vi började med det. Och ja, det var väl där liksom själva startskottet, att göra dem tillgängliga. Och när man frågade liksom folk som jobbade med kaffe om de ville köpa en kafferost, så trodde de att man kom och sålde kaffekvarnar. Så att det var liksom, jag insåg genast att det fanns mycket att jobba med här. Att öka kunskapsnivån på inte bara kafferostning, men även vad kaffe är för någonting. Ja, det låter ju som att det var en stor utmaning. Men hur kom det sig att ni gick ifrån att sälja kafferostar till att ni öppnade ett eget rosteri med tillhörande café sen? Ja, men det var det där att när man pluggar affärsekonomi så vill man hitta så här gyllene koncept, att du vet, man ska tjäna pengar. Och då var det så här, ja men vi hyr ut kafferostar och sen så tjänar vi pengar på råkaffe. Men det är lite som att du skulle säga till en kock att hej, du får hyra den här ugnen, men du får bara köpa alla råvaror från mig. Och det är liksom, ja, det lärde man sig efter ett tag att det var inte lika populärt. Så att, ja. Du menar lite så som de massproducerande gör, att här har du en espressomaskin, bara du säljer vårt kaffe och i sådana här mängder. Exakt. Och det är inte så roligt och kreativt. Ja. Och det tog ett tag innan man förstod hur branschen fungerade. Men vid den 2005 då så beslöt vi oss för att öppna ett eget ställe. Liksom. Ja, vad roligt. Vad skulle du säga var det viktigaste rådet du fick när ni då startade upp kaféverksamheten och rosteriet? Men jag skulle säga tålamod. Det var liksom alla som jag träffade från branschen som på den tiden jobbade med italienskt kaffe, som såg vad jag höll på med. För de förstod ju liksom att det är kul att vara barista och göra cappuccinos och lattes och espressos, men att efter ett tag man har jobbat med det där så förstår man ju också att råvarorna och smakerna kommer från andra ställen. Så att det vad jag höll på med på den tiden var väl det som många vill göra idag, att man vill förklara vad kaffet smakar, vad det är för ursprungssmaker i kaffet och vad smakerna kommer ifrån. Ja, så jag fick rådet egentligen bara att försöka ha tålamod och liksom, att man behöver vara flera stycken för att ändra ett synsätt på kaffe. Liksom. Du var ju rätt tidig i Sverige med kaffe av hög kvalitet. Hur kommer det sig att ni vågar slå in på det redan då? Ja, men jag tror man vill liksom så här skapa en reaktion, ungefär precis som när man började sälja naturviner, så blir det så här att man vill liksom få skapa chocken att kolla, det smakar inte kaffe. Fast det är ju så här kaffe ska smaka. Utan alla letar efter den här brända tonen i kaffet, för det är ju den som man trodde var kaffesmaken. Så att, liksom, kunskapen var ju där liksom att skapa en chock och en reaktion, men det blir ju problematiskt när folk inte vill betala för den kvaliteten man köper in, utan att de tycker det är för blaskigt och säger att det smakar som te. Så då får man ändra sin liksom, affärsmodell lite och anpassa den efter så att man kan ha kvar sin verksamhet så att man tjänar pengar. Liksom. Och så får man utveckla och träna och lära gästerna över tiden liksom, att hur kaffe ska smaka. Du har ju även ett varumärke som riktar sig mot dagligvaruhandeln. Hur kommer det sig att du startade det? Ja, men det var väl liksom den här, jag vet inte, när man pratar med sina vänner om det här, hur dyrt och fint kaffe är och hur mycket bönderna kan tjäna av att odla bättre kvalitet. Så skulle man bara sälja till de fina restaurangerna, det skulle vara på Michelin-restauranger och det skulle vara liksom på alla de här som var topp 50 restaurangerna i Sverige som skulle ha tillgång till det. Och alla fick, för det var väldigt dyrt. Men sen så insåg jag att efter att ha pratat med vänner att man måste göra det tillgängligt för alla. Att kaffe är inte så dyrt egentligen. Alltså, det är allt från 50 öre till 2 kronor för jättedyrt kaffe per kopp. Så jag menar, det är inte jättemycket pengar vi behöver lägga på det för att få den där unika upplevelsen. Och då finns det också möjlighet att göra det tillgängligt
i butikerna, för att vi köper ju andra livsmedelsvaror av hög kvalitet när vi är i butik. Det finns ju hur mycket andra olivoljor och choklad och bröd och mjölsorter och jättehög kvalitet. Så varför inte kaffe? För att alltså, den gamla skolan var ju liksom just att köpa en grön, en lila och röd förpackning. Medan nu vill jag liksom visa att det finns specialkaffe också. Och inte bara kommersiellt kaffe. Så att, ja, tillgänglighet att man ska kunna köpa finkaffe även när man ska gå i butiken och handla inför helgen. Liksom. Ja, det är ju väldigt viktigt, och jag tror många vill ju att det ska vara att de kan ha ett stopp när de handlar, så att man liksom slipper åka runt också. Men du, jag skulle vilja att vi pratar lite mer om rosteriet, för jag vet ju att ni har streamlinat det väldigt mycket i rosteriet, så man klarar av det mesta som en person. Men också att ni har lite buffens med när det kommer till syresättningen i påsar. Det där är alltså, just när vi pratar om kunskap om kaffe, vad kaffe är för någonting. Det är inte många som förstår att det är en livsmedelsvara. Att man tror att man kan ha kaffe hur länge som helst i skafferiet. Visst, det kan man, men det är ju liksom, det är klart det blir härsknare och det blir ju oxiderat och gammalt. Smakar inte lika gott. Men man kanske inte blir så dålig av att dricka gammalt kaffe, men det smakar mest äckligt. Men för någonstans där som jag började, det måste ju kunna gå att få ett bra kaffe, ska man säga, att paketera ett kaffe på ett bra sätt så att uppleva de här goda smakerna över en längre tid. Så att när jag analyserade just det med kaffets färskhet, och det är då man fick nytta av sina naturvetenskapslektioner, just det där med hur olika parametrar påverkar varandra i, ja men typ, alltså om man tittar på tryck som kaffe utsätts för, det utsöndrar väldigt mycket koldioxid när vi rostar kaffe. Hur det trycket påverkas av syret i luften. Och så ser man ju helt plötsligt att när koldioxiden tar slut i kaffet, ja, då försvinner mycket av smaken också. Och så kommer möjlighet för syret att angripa kaffet och förstöra den fina smaken. Så jag insåg genast att jag måste försöka komma under 2% syre i kaffepåsen för att kunna behålla de här friska, eleganta tonerna i kaffet. Eller liksom inte få en oxiderad ton på kaffet. Så att det var väl mycket nära att om jag ska köpa en bra produkt och behålla kvaliteten hela vägen från bonden via rosteriet och ut i handeln, att paketera det på ett bra sätt så att kunderna får uppleva en god smak. Jag tänkte att vi skulle gå över och prata om en annan het potatis i kaffevärlden, nämligen att priserna på världsmarknaden har gått upp. Och det beror ju bland annat på den frost som var i Brasilien inför blomningen förut. Och du var ju nyss i Brasilien, så hur är läget i Brasilien just nu? Jo, men jag skulle säga att i Brasilien så förra sommaren kom ju den där frosten du pratade om. Man skördar ju där, börjar i maj och sen så slutar man de sista grejerna i september. Så jag brukar åka ner i augusti och handla kaffe. Och då berättade de, inte förra året kunde jag inte åka ner för det var ju pandemi och så. Men då berättade de, gjorde vi en videolänk och intervju med bönderna. Där de sa att det var väldigt mycket frost i landet. Och det hade liksom gjort att det finns inte så mycket till världsmarknaden då. Och då ökar priserna på råvarorna. Så alla som handlar med kaffe som med värdepapper och så. De köper ju på sig jättemycket för de ser ju att priset sticker iväg och så tjänar pengar på det. Liksom. Så då september förra året så ökade priserna jättemycket. Och på något sätt har bibehållits där hela vägen för att denna året, nu när jag var nere i augusti, så berättade de att det har inte varit lika mycket, ska man säga, de har inte fått lika mycket stora skördar som de brukar få. Så att priserna bibehålls på den nivån som de landade på typ förra året. Men jag upplever ju ändå inte att prispåverkan har varit lika stor i specialkaffesfären som det är alltså hos det massproducerade kaffet. Så vad tror du det beror på att vi inte ser samma ökning i vår del av kaffevärlden? Ja, men vi, på något sätt när du köper specialkaffe så lägger du alltid på ett premiumpris ovanpå marknadspriset. Och det här premiumpriset har ju gjort att vi är vana vid att köpa dyra kaffen till ett högt pris.
Så att när priset höjs, vad ska man säga, väldigt lite på den, eller så att säga, på den kommersiella biten, så blir det väldigt mycket för de stora rosterierna. Medan vi har ett fast påslag ovanpå det. Så att det blir minimala höjningar på finkaffet, medan det blir jättestora höjningar på det kommersiella kaffet. Det finns ju rätt många personer ute i Sverige som är rätt sugna på att börja med kaffe och kanske framförallt specialkaffe. Har du något bra råd till alla de personerna? Men jag skulle säga att, som jag själv, att man har nyfikenhet. Framförallt så ska man kanske få den där första upplevelsen att dricka en god kopp kaffe av någon som är kunnig för att förstå skillnaden. Och inte bara kanske hoppa in på det här spåret att vi dricker så mycket kaffe i Sverige. Vi är liksom bland de 5 största i världen på att dricka kaffe. Bara jag får 1% av den svenska marknaden så är jag nöjd. För det är inte det handlar om. Det handlar ju om att öka en kunskap. Alltså på sättet vi dricker kaffe på och vad det är vi dricker. Inte hur mycket. Så det är väl lite det som är intressant, att få folk att bli intresserade av vilket avtryck det gör om man köper ett specialkaffe till skillnad från ett kommersiellt kaffe. Att hur mycket mer pengar producenterna får och vad de kan göra för de pengarna istället för att sälja billigt kaffe på börsen. Liksom. Så hur tror du att vi skulle få specialkaffet att ta större plats i Sverige? Ja, men jag tycker det är väldigt bra. Det som händer de senaste åren, vi har fått väldigt mycket nya rosterier och göra det liksom så här tillgängligt. Både du och jag sitter ju med i den här specialkaffeorganisationen nu, och det är ett stort ansvar att göra fler och fler intresserade av specialkaffe och förstå vad det är för någonting. För det kommer ju också göra att de stora rosterierna vill också vara med och förändra vårt sätt att dricka kaffe på. För att jag tror de också, man ska inte hålla dem utanför, utan att de har möjlighet att göra ett jättestort genomslagskraft på, för de vill också att det ska vara en hållbar produkt. Så, men jag tror vi har ett väldigt stort ansvar av att få alla som har börjat jobba med kaffe att interagera med varandra och skapa stor påverkan på marknaden. Under 2022 så var det mycket anaerobisk kaffe som var hett. Vad tror du om trenden för 2023? De trenderna som jag har sett när jag pratar med producenter, så är det här med smaksättning. För några år sedan så kom ju baristerna och hade en massa kaffe som smakade kanel och så. Och det där har ju producenterna anammat. Så de har ju börjat stoppa alla möjliga frukter och kryddor under tiden de jäser kaffet. Och jag tror det är en del som vi kommer få se mycket av. Alltså smaksatta kaffen, fast de har inte smaksatts av rosteriet utan av bonden har smaksatt dem. Och sen så kommer vi nog se en del, ska man säga, jäsningsprocesser eller där de, typ som vissa som nu odlar svamp på kaffet, typ som här koji från Japan, låter man liksom svampen växa på själva kaffebären under tiden man jäser liksom. Den typen av experiment kommer vi nog få se mer av också i jäsningssammanhang, förutom då det här anaerobisk som har varit väldigt populärt en tid nu. Så det kommer dyka upp fler saker, men jag tror smaksättningen är nog det största. Det blir ju en perfekt liten övergång här till, för att du är ju en kille som är intresserad av smaker på alla sätt och vis. Bland annat så driver du en kaffepodd som heter Kaffekonnässörerna, men även posten Smakstjärnorna. Vill du berätta mer? Ja, men det började kanske som en pandemipodd. Men båda två har väldigt stort hjärta hos mig, båda poddarna. Det ena var ju att öka intressenivån på kaffe. Då satt jag med de här kaffekonnässörerna, var ju att träffa en person som var intresserad av kaffe. Och jag jobbar med kaffe, där man kunde sitta och ha diskussioner om olika ämnen. Så kaffekonnässörerna var ett sånt att ett kapitel skulle handla om olika ämnen inom kaffe. För att utöka kunskapen om kaffe i Sverige. Så det var ju ett spår.
Smaksjälarna, det var väl det här när folk började gå runt, framförallt matrecensenter som gick runt och sa så här, det här bästa koppen kaffe jag druckit i hela mitt liv. Och så var det en cappuccino. Och det blev så här, men du har druckit en cappuccino, det är inte en kopp kaffe. Och då blir det så här att det finns mycket, som säga, folk vill säga vad som är bäst istället för att utgå från vad de själva tycker om. Så blir jag så här, men om jag intervjuar personer som är väldigt självsäkra i vad de gillar, och det är ju kockar oftast. Så då frågar jag alla de som jag jobbar med, alltså som handlar kaffe av mig, som jobbar med smaker. Så här, frågar om jag fick intervjua dem i vad de gillar och inte gillar. Just för att få folk att bli mer bekväma i att säga, jag tycker jättemycket om den här hamburgaren för att jag gillar liksom att den är platt och det blir mer krisp i köttet istället för en paddy liksom. Och att det är man själv som gillar det istället för att säga att det är den bästa hamburgaren som finns i Sverige. För det är så, jag tycker det är så vi har nog växt ifrån det där om att skryta. Det är mycket roligare att berätta vad det är man gillar. Så att smaksjälarna var en liten känga och ett matrecensenter som hela tiden skulle på något sätt säga vad som var bäst istället för att berätta vad de tycker är gott. Typ så. Det här med smaker är ju väldigt, väldigt intressant. Jag vet när jag hade kaffeprovningar i min kaffebar som jag drev förut, så var det en som beskrev ett kaffe som en salamimacka som hade legat i vindrutan på bilen i solen i 2 dygn. Det kanske inte var det bästa betyget i kaffet, men det var i alla fall en abstrakt och kul beskrivning. Men jag tänker på det, jag berättade ju för dig förut att första gången jag drack ett kaffe som gav mig den här aha-känslan när det så här kaffe också kan smaka, det var hos dig på Lilla Kafferosteriet. Minns du någon gång det kaffet gav dig en så här riktig aha-upplevelse som du ville berätta om? Nej, men det var väl när jag kom tillbaka från Australien och besökte kaffebutiker. Det fanns en kaffehandlare här i Malmö som handlade kaffe ifrån ett företag som inte finns längre. Det heter Estate Coffee. Sören Sylvest som rostade kaffe i Köpenhamn och hade egna gårdar nere i Nicaragua och sålde liksom estate-kaffen i Malmö. Och de var väl det som gav mig en sån här aha-upplevelse att kaffe inte var ett varumärke utan att det var en person bakom. Så det skulle jag nog säga liksom var min sån, det att man får se någon annan på något sätt missionera om vad kaffe är. Om man inte själv känner till det så blir det så här, wow, är det så här det ska smaka? Och man får ju de här lite med jämna mellanrum. Det är det som är så häftigt tycker jag, att man får dem när man minst anar det. Ja men verkligen, och det är väl de som också blir såna här ögonblick i livet som man håller fast vid, som du säger, att första gången man får smaka någonting eller någonting som får en att reagera, wow, vad är det här för någonting? Då är det likadant när jag liksom började med kaffe, så blev jag invald i juryn i Cup of Excellence och var med och döma årets plantage i olika länder. Och det hjälpte ju mig liksom att få de här aha-upplevelserna och ett glosförråd och kartotek och beskriva var de här olika smakerna kommer ifrån och vad det är som gör att kaffe smakar på ett visst sätt. Så det var ju oerhört lärorikt på det sättet att ut och resa mycket i början liksom. Vilka inspirerar dig när det kommer till kaffe? Ja, men jag skulle vilja säga att idag när man har jobbat så länge med kaffe så är det nog mest producenterna som inspirerar en, att de vågar utveckla sina koncept. Och alltså för att på rosterisidan så handlar det mer om tillgänglighet. Att göra det som producenterna gör det tillgängligt. Så inspirationen får jag väldigt mycket ifrån att träffa olika producenter om hur de jobbar och vad de vill utveckla för smaker i sina kaffen. Att inte bara ha en smak eller en skörd eller liksom som vi i början då bad om att separera olika arter.
så har de nu börjat jäsa olika. Så att helt plötsligt så från en gård som hade kanske 2-3 smaker innan, så kan du få liksom 40 olika smaker. Liksom, det känns som att det kommer från olika delar av världen. Att det inte är från det landet. Liksom. Och det är väl det sånt som jag blir väldigt imponerad och inspirerad av. När man kan liksom få just den här att... Ja, men, om jag dricker kaffe från Guatemala och helt plötsligt så smakar det som ett kaffe från Kenya. Att man vill få folk att ändra vårt synsätt på att inte alla kaffen från Guatemala eller Costa Rica smakar likadant. Det är väldigt, väldigt kul. Jag tycker ju alltid när jag ser ett SL-kaffe, alltså SL28 eller SL34, så blir jag alltid så här, du måste jag ha, oavsett, alltså speciellt om det är från andra delar av världen än Kenya. Ja. Jo, ja, men det kan ju vara väldigt kul. Alltså, jag har väldigt fastnat för hybrider nu för tiden när man har liksom där korsat vissa, för att man vet hur de ursprungliga arterna smakar och sen så blir man så här förvånad över vilken smak det blir när de korsbefruktas. Så att jag köpte nu ett kaffe från Mexiko som jag blev väldigt chockad över. Det var liksom en Sachimor som då är liksom en korsning, en hybrid då mellan Robusta och Arabica. Som tidigare när jag smakat det har varit liksom, rätt mediokert. Men det här kaffet var så sjukt härlig, krispig syra i med en väldigt fyllig, lång eftersmak som gjorde mig väldigt imponerad. Så att, ja, det är roligt det där med att hitta, när man liksom vet vad olika arter smakar, men att man kan slå ihop 2 goda kombinationer. Liksom. Jag kan inte annat än hålla med. Ska vi försöka titta lite mer på framtiden? Hur ser din framtid ut, Filip? Min framtid är ju det här att tråkigt nog så ser jag liksom i vårt kaffesverige att den här yrkesstoltheten börjar försvinna. Att hemmabaristan har mer kunskap än yrkesbaristan. Så att lite vad som ligger på vår axlar, Fredrik, det är väl att liksom få tillbaka den där yrkesstoltheten hos de som jobbar med det här varje dag och sliter med att servera fantastiska kaffen i vårt avlånga land. Så att jag tror det är väl det som jag brinner mest för, att få tillbaka den glöden som fanns i början när jag jobbade med kaffe, där alla nästan hade, att man hade ett visitkort och skrev att man var barista liksom, för det fanns en liten trendig grej kring att jobba med kaffe. Nu är det väldigt svårt att hitta väldigt, alltså det finns väldigt bra kaffe på restauranger och så. Men jag var i Göteborg nu och pratade med både Christian som har Morgon och Per Norby som har Kafferäven och frågade om det var några kaféer som man skulle besöka. Och båda två bara, nej, det finns typ 2-3 ställen liksom. Och det är samma här i Malmö liksom, att det är väldigt få ställen du kan gå till för att få mer kunskap om kaffe. Och det är någonting som jag vill vara med och ändra på, att vi blir fler och fler som kan göra det här tillgängligt. Ja, jag har pratat om det i några avsnitt, att det blir ju så, precis som du nämnde förut, det blir allt fler och fler rosterier, men vi saknar kaffebarer där man faktiskt kan komma ut och smaka kaffet lättillgängligt. Så där har vi ju någonting att jobba med, alltså inte bara i storstäderna utan även ute i mindre städer. Ja, men verkligen. Och det är väl liksom att det där att kanske bjuda upp till dans, att liksom skapa, som du gör en fantastisk insats med det här campet som du gör. Att liksom folk får träffas och lära sig mer av varandra. Och det behöver inte vara så svårt. Man kan göra en dag, man kan göra 2 dagar. Men att göra fler och fler sådana möten där folk får utvecklas tillsammans. Det tror jag är en väldigt nyckel till att hålla våran bransch vid liv. Liksom. Jag håller med. Nu kanske jag ska sätta det lite på pottan, men om du skulle bara få dricka ett kaffe till varje dag i resten av ditt liv, vad skulle det vara för typ av kaffe? Ja, men det skulle nog vara någon typ av, jag skulle säga yellow honey, något honeyprocessat kaffe ifrån Mellanamerika, tror jag. Guatemala, Costa Rica, Nicaragua.
Hur kommer man i kontakt med dig, Filip? Du, om man vill det enklaste, det är nog antingen att skriva på Facebook eller på Instagram till mig, skulle jag säga. Men annars så finns jag ju på Filip med F @coffeeconsulting.eu har jag när jag är ute och håller kontakt med kaffekollegor i branschen. Mm. Nu har vi alltså pratat med Filip Åkerblom som driver Lilla Kafferosteriet i Malmö, och precis som vanligt har du fått ut någonting av den här videon, så gilla den, dela den med dina kompisar och självklart prenumerera på kanalen. Tack så jättemycket, Filip, för att du ville dricka lite kaffe med mig idag och köta kaffe. Skål Fredrik, det ska bli kul att jobba tillsammans. Det ska det bli. Tack så mycket, och till er där hemma, tack, vi ses, hej! Hej!